niura på mig kärdare till göra det än i kärdare. På mig tjunga till göra det tjundare. Än det jag gode på mig gör. Gode på mig tack bara tjunga. Än det sig i gau tjunga. Kära mig en chansa gäller. Nå, jinda, jinda. Nå, korang i mig sig i ochen ligger. Än samma låt och tjena.